Hej en pojka, flickor och kära icke-binära. Välkomna till mitt repiga vardagsrumsgolv. Men det är inte därför vi är här. Den har anlänt. Jag, utan att ha pluggat dig, den måste jag säga att jag är supernöjd. Den är liksom ren och fin. Inga märken eller fläckar. Ser nästan ny ut. Riktigt nöjd. Samma sak med kontrollen. Den hade syns att den har några år på nacken, på kabeln och lite missfärgningar och sånt. Men knapparna känns superbra. Styrkorset känns bra. Ska det inte vara några problem med den här? Supernöjd. Två andra grejer som jag upptäckte när jag packade upp. AC-adaptern väger 1 miljon ton. Det hade jag faktiskt glömt bort hur tunga de här grejerna var. Så det är kul. Och det andra. Ska vi se, där har vi den. Jag fick med mig ett spel också. Trojan, jag har ingen aning hur det ska uttalas. Jag har aldrig spelat det här spelet. Vet inte ens om jag har hört talas om det, men jag måste säga... Det är ansiktsuttrycket. Åh, ja, det är ansiktsuttrycket. Det där är en man ute på ett viktigt och seriöst uppdrag. Eller bara en man med en kraftig förstoppning. Något av de två.